July. We are at Sthlm. And tonight we're listening to Ray Charles and Monica Zetterlund. Beautiful view of the Stockholm here. Yeah. Now they're walking down there. Ah, yeah. There's Vasa. Magnus Lindgren's storband is gonna play. Säg kamelskit, sa jag. Till att folk steg upp på all skit. Skriv åt ett liv som tid är mest till att innan Ray Charles. Typiskt att det ska börja regna. Ja, här har i alla fall lättat lite grann. Vi får se hur det blir soon, because the concert should be getting started just now. Det är så underbart. Har vi inte varit med om på jättelänge faktiskt. Som ni ser så jobbas det utan bara fanken här för att få igång den sista programpunkten så vi inte går av för hacker.
Det var fint.